väldigt vanligt förekommande grej som man borde lära sig. Det är de olika signaltransitionsvägarna, och det är framförallt tre olika principvägar som man ska lära sig. Vi har två stycken som går via en 7-transmembranreceptor, det vill säga att den går 7 gånger genom membranet helt enkelt. Vi har alltså beta, vi har alfa 1 också. Och då har vi alltså, det är egentligen en receptor, det den gör är att den binder in till, eller en ligand binder in till receptorn. Receptorn ändrar konformation och det startar i sin tur en kaskad, inte en kaskad, men som ett svar på den här inbindningen startar det i själva cellen. Så en vanlig ligand till den här 7-TM-beta-receptorn, det är också den första signaltransitionsvägen man brukar lära sig. Det är 7-TM-beta, och alltså ligander som är vanliga är adrenalin eller glukagon. Adrenalin kan också binda in till alfa-1-receptorn. Därför ska man vara försiktig med om det är alfa-1 eller beta-receptor adrenalinet binder in på. För det kan ge olika svar helt enkelt. I alla fall, nu är vi beta-receptor och vi tänker oss att adrenalin eller glukagon har bundit in. När det binder in till den här receptorn kommer det orsaka en konformationsförändring. Den här konformationsförändringen kommer göra så att på insidan har själva den här transmembranet har också ett G-protein. Och det här G-proteinet, jag kan skriva upp det. Det här alltså, det är så G-proteinet. Protein. Det består av tre subenheter. Alfa, beta och gamma. Och den här alfa-subenheten, den är intressant, det är den vi ska kika på. För den har en GDP bunden till sig. Och GDP är en högenergimolekyl. Men i och med att när liganden binder in så kommer det orsaka en konformationsförändring. Som gör att den helt enkelt slänger iväg GDP, lossnar samtidigt som den binder in en GTP. Så alfa-subenheten kommer lossna från det här G-proteinet. Och du kommer få en alfa-subenhet med GTP bunden till sig istället. Så, och då kommer alltså den här alfan med alfa-subenheten med GTP att söka sig vidare till ett adenylatcyklas, eller adenylcyklas som jag skriver. Jag vet inte riktigt exakt hur det heter, men adenylat eller adenylcyklas. Jag tror att det är adenylatcyklas. Som då kommer, när den här alfasubenheten kommer i kontakt med den, så kommer den katalysera omvandlingen av ATP till cykliskt AMP och PPI. Och det här cykliska AMP kommer fungerar som en second messenger så att säga. Och det kommer bildas en massa cykliskt AMP. Så du kan tänka dig en massa cykliskt AMP-molekyler. Som i sin tur söker sig vidare till ett proteinkinas A. Proteinkinas A, det är det viktigaste i det här steget. Och proteinkinas A består av två katalytiska och två regulatoriska subenheter. De här cykliskt AMP kan komma och binda in här. Cykliskt AMP binder in här till de katalytiska subenheterna, och då kommer de friges, de katalytiska subenheterna. Det som händer då är att de här katalytiska subenheterna lossnar och blir aktiva. Och katalytiska subenheter, de katalyserar någonting. Så de kommer fosforylera olika viktiga målproteiner. Och till exempel på de här målproteinerna som kan vara bra att kunna är att glykogen fosforylas kinas kommer att fosforylera till exempel. Och den kommer i sin tur att fosforylera glykogen fosforylas som i sin tur kommer bryta ner glykogen. Så det är därför man kan tänka sig att glukagon eller adrenalin kan leda i slutändan att glykogen bryts ner. Så tänk att det här proteinkinas, de katalytiska subenheterna på proteinkinas A kommer fosforylera glykogenfosforylaskinas, och då kommer glykogenfosforylaskinas att fosforylera glykogenfosforylas, och då kommer glykogenfosforylas att helt enkelt bryta ner glykogen, och då får en massa glukos i cellen. Det kommer även fosforylera glykogensyntas, och glykogensyntas, det bygger ju upp glykogen. Varför fosforylerar den? Jo, för det att när glykogensyntaset är fosforylerat, då är det inaktivt. Så när du fosforylerar glykogensyntaset, då kommer du inte kunna bygga mer glykogen så att säga. Så det är det också ändamålsenligt. Om du har högt glykogenpåslag, och då betyder det att du har låg energinivå. Och då måste du ju
Då kan du inte bygga glykogen, utan du vill helst bryta ner glykogenet.